Nej men tjenare Ann! Nej men hej, vad roligt att se dig! Ja detsamma, jag har hört att du fått en tid i julklapp i år. Jajamän, jag ska börja som teamchef från årsskiftet. Nej men gud vad roligt! Är det något mer du önskar också? Jag önskar mig ju såklart ett utvecklingsteam då. En junior, en som har kommit en bit i karriären och så klämmer vi till med senioren på slutet. Alla tiders, gud vad glad våra kunder ska bli! Ja det hoppas jag verkligen. God jul på er! God jul!